nu, Kiara? Va? Vart är vi nu? Det finns en marknad inomhus. Mm. Kolla vilket häftigt tak det var. Ping till Johan då. Vi skulle äta någonting. Här borta. Där fram. Ska du prova godiset? Ja, gå fram och prova då. Det är Johans favorit. Den där tycker jag är god. Var det gott, Lia? Smaka. Oj. Kokolå. Har du den här? Ja. Det här. Ja. Du får också testa, Johan. Ja. Vad är det för något? Det är toron. Suspanskt godis kan bli liksom. Det här, det är min favorit. Det är den här. Mm-hmm. Hej! Lia, var det gott? Vad äter du? Jordgubb. Titta vilken stor! Mm. Porque lo que es de cajón, que si te sorprende la falla y tú en el casal vas a estar 200.000 personas dentro de casal, está por la misma. Nada, pero no te meterás en el mundo. ¿Cómo que no? ¿Te vas a ir a un casal? Så är man tack. Gracias. Ska få pengar tillbaka. Muchas gracias. Muchas gracias. Ja, är du nöjd? Jag tror hela hallen har sett att du har den där nu. Är du nöjd med dina jordgubbar? Mm. Vad bra. Kolla, pappa fick en macka. Pappa fick en... Vill inte smaka? Nej. Ring till mamma nu då. Nu var det smoothie-dags tror jag. Ja, jag kunde misstänka att man skulle hitta er vid smoothie-ståndet. Ligger och fläcker upp rövhålet. Vad hittar du här för något avskuret daimkryss? Vi ska se raketer! Det blir jättekul! Ja. Vet inte riktigt vad vi ska förvänta oss, men... Okej, Kiara, vad har vi gjort nu då? Vi har shoppat loss. Har ni shoppat loss? Ja. Okej, vad har ni handlat för grejer då? Jag har handlat ett halsband till min bästa kompis. Mm, vad kul. Är ni nöjda nu? Nu är vi nöjda, men nu vill vi gå och sätta oss och dricka. Du går med väskan helt öppen. Ja. Vad har ni handlat för något då? Det kan ni inte visa. Till Isabel och till mamma. Mm. Vad då? Hörru, sluta riva i grejerna, Kara. Sluta riva, lägg tillbaka nu. Ja. Tack. Jag får inte hålla i mina grejer. Nej, men du får dem när vi kommer tillbaka. Hörru, surbajsan. Hörru. Hörru, surbajsan. Ja, okej, nu måste vi gå över. Vad har ni fått? Har ni fått varm choklad?
Vad är ni med för att ta? Macka. Lite tapasmackor. Vad har du fått då? Det är måndag idag. Nej, tisdag. Skål. Vad är det? Ja, men det är någon kycklingtapas eller något. Vad ska vi göra nu då? Gå och fika. Oj, hittar du glass nu? Okej. Hej då, Kiara.